lärarna och eleverna. De är nog det bästa. Med hela Junkan och Teknikcollege. Alla är så snälla och liksom... Man kan tänka första dagen man börjar på gymnasiet blir man alltid så här rädd. Man är jättenervös, men liksom lärarna gör så du känner dig trygg. Man kommer känna sig trygg till slut. Det är vad jag gjorde. Alltså jag tar det som det kommer, men jag vill helst jobba med någonting stort liksom. För jag har liksom så här höga ambitioner och jag vill liksom göra saker. Och det känns som om när jag kommer till en lite mindre plats, visst det är jättemysigt så. Men jag tycker om att vara där stort och det händer mycket saker. Så jag tänker typ så här Åland eller någonting sådär utomlands. Det skulle vara jättekul liksom att testa på i alla fall. Det finns jobb. Och det, så, det, när jag valde att gå här så sa ju min farsa att du kommer alltid ha jobb om du får bra betyg inom de här kurserna och inom inriktningen i sig. Något sånt här yrke skulle vara roligt, så kör. För alltså, det är bra att få in mer tjejer. Och man ska göra det man tycker om. Ja, det måste väl vara att man får lära sig om saker man är intresserad av. Jag lär mig om flygplan hela dagarna och det är det jag vill lära mig om. Liksom. Det, hade man valt typ natur så hade man lärt sig om saker man inte var intresserad av. Men man hade fått en stor utbildning så man hade kunnat bli vad man ville sen. Men jag vill bli det jag vill nu. Liksom.